Jag ska enkelt kunna bestämma funktionens extremvärde här. Och här har jag ju någonting i kvadrat. Det här kommer ju alltid att bli någonting positivt. Så jag har då 29 minus någonting här då som alltid är positivt. Så jag har 29 minus någonting. Och det gör det att det största värdet som den här funktionen kan anta, det är ju 29 och det kommer funktionen att anta när det som finns här inne i parentesen blir 0. Så svar, funktionens extremvärde är 29.